lasera. Du kan aldrig få ett bra resultat om du inte putsar väl innan. Börja med kanterna. Sen tar du ovan och undersidan. Lägg en skyddsbit emellan. Och så putsar du längs med träet. Först med grovt och sen finare och finare. Så är det viktigt att du kontrollerar bordet. Så att det inte är några fläckar med färg. Ta och titta på det här. Så kan hända med din bit om du är oförsiktig. Och möjlighet att blanda. Då tar du vanlig täckfärg. Och så tar man en svamp som är lite våt. Den ska inte vara dyngsur. Och så börjar man med kanten. Och sen så tar man ovansidan. Ta inte för mycket färg på. Jämnar du till lite grann. Gör i ordning efter dig. Och så här fint kan resultatet bli. Med din slöjden. Stenup.se